Hej yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Första videon från säsong 7. Och i denna videon så ska du få se när jag får min första vinst i Fortnite och alla matcher innan det. Det är alltid svettigt för mig och det är alltid otur så här första matcherna på nya säsongen. Men vi låser upp Windgliden och vi får vinsten, så kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon, prenumerera och ta på ringklockan. Använd Kevster under Sport Creator om du gillar mig och allt det där nu. Nu kommer jag ha en kompis som kommer redigera mina videos så att de kommer bli så mycket bättre nu i sommar. Så kolla färdigt på det. Glöm inte heller att kolla in min och Kebbes nya kanal. Gå in på YouTube, sök på Kevster och Kebab. Eller kolla länken i beskrivningen så kommer det finnas en ny video där. Vi har släppt en video nu. Vi kommer spela massa spel snart, så gå in och subba på den. Kolla färdigt på denna videon för det är asbra place och vi drömmer en fet vinst. Kolla färdigt så kör vi rakt in i videon nu. Kom igen nu, första vinsten, vi måste få glida nu. Död. Ja men lägg av. Kul. Streamen, man kan skicka fanmail till mig nu. Jag har en fanmail brevlåda nu så ni kan skicka fanmail, brev, teckningar, paket, whatever. Som jag kommer göra video på när jag öppnar. Så jag hoppas fan många skickar grejer till mig nu. Alltså vad som helst, det kan vara en teckning bara liksom. Död. Okej, det här är vinsten nu, kom igen. Vad fan ska jag köra med då? Tack för skjutsen. Upp. Där hittar vi en sån här artifact. En kill nu. Kom igen nu. Let's go. Han dog. Vad är det som händer? Woo! Så ja. Let's go. Upp. Där har vi en ny aren. Okej, okay, funkar den här då? Okej, okay, cool. Okej, okay, vi ska se om vi kan döda någon med den här nu. Där fick jag två feta kids, let's go YouTube. Den är så äcklig att sikta med typ. Nej men du! Vi kör igen. Det går ju aldrig att landa här först ju. Nej, får jag den där, eller? Nej, men lägg av! Liam! Lägg av! Nej, men lägg av! Liam! Jävlar! Han hade en railgun. Jag vill inte dö. Nej! Jag dör! Ja, oh, det var en spelare. Jag visste inte att det var. Nej, jag trodde det var en alien. Jag trodde det var en alien! Åh, ja. Nice. Nej. Men lägg av, alltså det. Alltså, wow. Alla landar där, Jesus Christ.
Så ja. Yes. Ja, det är för enkelt alltså. Ja, den här är så jävla bra. Kolla nu. Nice, så ja. Hej, där är lamman. Nej, hur går vi som helst? Men vad fan, det har ju hur går vi som helst? Jag hoppas fan den har bra saker. Jag hoppas den har bra saker. Oh, den hade bra saker. Chug cannon. Det är en till jävla lama. Men vadå, måste man skjuta på den eller? Ja, men den tar ju fan evigheter att döda. Nej tack. Åja, svettig. Svettig svett. Åh, jävla många det där. Såja, YouTube. Let's go. Ja, det gillar vi. Cracked. Cracked. Kom igen. Jag visste att någon skulle komma när jag står och skjuter.
Nej, så ja. Åh, här är inga mats. Men lägg av. Snälla. Sitt ner din jävel. Försöker skjuta på mig. Skulle han launchpad eller? Nu ska vi vinna. Han hade stängt av. Han vet inte om man kan haxa. Det är ju någon utanför stormen. Det är någon utanför stormen. Let's go. Så ja, kom igen nu. Alltså, matcherna är skitbra. Jag spelar som jävla gud alltså, men jag chokar vinsten. Eller så är det något som händer.
igen nu då. Där är han också. Fan vad svettigt det är alltså. Jag vet inte hur jag ska spela, du vet. Ja! Let's go! Äntligen! Så jag YouTube, jävla pissjävel! Vet du hur många matcher det tog eller? Så ja! Bra match! Så ja! Fan vad bra! YouTube! Ni måste kommentera vad du tycker! Alltså shit, jag kom två så många gånger! Så fucking bra match alltså! Kungligt! Nya gliden också, vad tycker vi om den? King! Så ja! Wow! All right, där var videon slut och min första vinst. Kan ni inte kommentera vad ni tyckte om den här nya säsongen? Kommentera om ni har vunnit än. Glöm inte nu, kolla in Kevstar och Kebab på YouTube. Vi har släppt en video nu, vi kommer släppa massa videos. Här någonstans finns det. Prenumerera på oss, prenumerera på min kanal. Kommentera allt det där, så ses vi i nästa video. Kungar är ny.